Straff och rättvisa är inget som varken kan ges åt eller bedömas av de flesta människor. För människor är inte ansvariga. Bara människor som är fria, som har rätt kunskap och förmågan att gå emot indoktrinering och sina egna böjelser och bristkänslor kan vara ansvariga. Det är bara de som kan bedöma vad som är rättvist och fördelaktigt i längden. Det vanliga perspektivet på rättvisa är baserat på en väldigt trång syn. Vad kan man förvänta sig när människor agerar på det sätt villkor och omständigheter har gjort dem? Strävandet efter rättvisa är inte ologiskt, men har historiskt aldrig lyckats vara konstruktivt. Jag pratar inte om just Sverige eller dagens värld när jag pratar om det här ämnet. Jag pratar om principerna för straff och rättvisa som är tidlösa. Samhället och civilisationen är även den brottslig. Den är mer brottslig och farlig än människans egna natur. Trots det kan vi inte ställa samhället eller civilisationen inför rätta. Men vi är de som utgör samhället. Vår egen natur är den dolda orsaken bakom kultur. Så vi kan inte bara skylla på samhället. Den värsta kombinationen är felaktig och idealfixerad kultur tillsammans med demonisering av människans natur. Människans natur utan ideal, kultur, imitering och civilisation är inte lika farlig. Men bäst är förnuftig kultur med fokus på självkännedom som ideal, tillsammans med människans natur heliggjord. Argumentet för det moraliskt nödvändiga straffet är hypnos och felaktigt tänkande. Det enda moraliska ansvaret är att förstå, att öka medvetenheten. Konstgjort straff ger ingen förståelse, därmed inte heller någon moralisk återupprättelse. Statligt eller mänskligt straff innebär en fortsatt brist på förståelse, inte upprättelse för båda parter. Straff ger bara upprättelse för brottslingen och offret i ett förljuget samhälle som inte vet hur man utbildar och älskar människor. Straffet måste komma från insikten att man själv gjort fel och sonandet från att man förstår och vill lära sig förstå mer. Att själv söka sätt att sona sitt straff på istället för att passivt låta samhället göra det åt en. Tro mig när jag säger att praktiskt taget ingen som straffas av samhället ångrar sina gärningar. De flesta upplever att de inte hade något val eller någon annan önskning. Precis som varje individ som känner sig dömd av omgivningen fantiserar om upprättelse. Tro heller inte att majoriteten medborgare förlåter eller ger den straffade individen samma chans att återinträda i samhället som en vanlig medborgare. Allting är under lagen om orsak och verkan. Ingen gör någonting. Brottet begås inte, det händer. Medborgarnas reaktioner händer. Domen och straffet händer, beroende på de bevis och vittnen som händer. Detta kan bara vara ett ideal för någon som hoppas att ett samhälle kommer då en minskning i brott händer. Vi vill inte hoppas eller tro på att det händer. Vi vill kunna veta och göra så att det mer sannolikt händer. När man har förändrat sin attityd, blivit klarsynt och förmögen att älska sig själv och andra, då har man sonat sitt brott. Fram till dess är alla brottslingar, varken mer eller mindre. Det finns bara ett straff som är både lämpligt, konstruktivt och rättvist. Att människor förstår. När människor börjar förstå på riktigt, förstår de med förfäran att de är destruktiva, okunniga och del av det större problemet. De känner av sin egen själviskhet, hänsynslöshet och ondska som de inte hade någon aning om tidigare. De blir sitt eget straff. Och vilket straff skulle kunna vara rättvisare? Tidlös utbildning är också tidlös rättvisa och tuktan. Vad vi har nu är nästan bara reaktion och vana, inte riktigt agerande. Och här pratar jag inte ens om de lagar som är överdrivet många eller orimliga till att börja med. Ibland är lagar mer en manipulering än rättvisa. Ett krav på att möta förväntningar som i sig är orättvisa. Men fokus måste ligga på förebyggande åtgärder. Att gulla med människor som redan har gått för långt i sin destruktivitet innebär för mycket fara. Vissa människor kan vi behöva hålla inlåsta så länge vi inte utvecklat världen tillräckligt långt. Men de måste ges möjlighet till rätt utbildning med starkt fokus på självkännedom under sin period avskild från samhället. Den här videon bör ses i kontext med mina övriga videor för en bredare förståelse.